Hallå där vänner, idag är jag på inspelning med ett gäng som ni kanske känner igen. Ja! Hallå! Hej, hej. Grejen är så här att det här är vår fjärde inspelningsdag, tredje inspelningsdag. Tredje inspelningsdag, och man börjar så här känna att man är lite småtrött. Speciellt när man går upp klockan typ 4-5 varenda dag. Det ser lite ut som att du är på väg att bli Dr. Mugg. Men nej, han är Batman! Jag är fucking Batman! Och idag ska vi upp i det här tornet. Så det kommer vara lite läskigt, vi ska liksom göra hela inspelningen upp i ett hopptorn. 10 meter utan räcke. I alla fall åt ett håll. Man vill ju inte jättegärna ramla ner, och det kommer blåsa. Och jag ogillar höjder om det inte finns stängsel. Vi har precis fått lite uppgifter från en glad badande pensionär bredvid som sa att man hittat kundvagnar här nere förra veckan. Hur tryggt känns det? Jag ska hoppa ju. Ja, det känns ju jättetryggt. Jag hoppas fortfarande tian sitter i så att vi kanske kan tjäna lite pengar. Tänk 4 10, Joel! Men jag vill inte dö! Guldmynt! Det sjuka är också att de innan dess hade liksom stoppat i armeringsjärn. Men det var några år sedan. Alltså, det är inte så nice. Prata om det! Jag ska hoppa snart! Ja, jag skulle verkligen inte vilja hoppa om jag vore någon alltså. Fan! Ja, jag skulle inte vilja hoppa. Så här, tack! Det är alltså upp dit vi ska. Det är ju ganska högt. Det går ändå ganska bra. Det är ju skyddat liksom på ett bra sätt. Vill du vara, vad heter det, solsegelsansvarig? Nej. Nej. Men ja, jag antar att jag ska. Ja, ja. Det vill jag. Hur man lätt övertalar Emil. Vi kommer behöva köra solsegel. Det blåser lite, men jag har det lilla solseglet. Så att Emil kommer inte flyga av, hoppas jag. Jag kommer tappa det, vad du vet. Hur mycket kostar mina föräldrar har varit dödade av ett solsegel. Men ingen bryr sig! Som barn! Barn! Jag var på Opel, jag visste inte vad solsegel dödade dem. Hur mycket kostar solseglet? Hörni, why so serious? Varför känns det som att jag är ute med en skolklapp? Riley! Hur mycket kostar solseglet? Solseglet kostar kanske... 7-8 tusen kanske. Hur många kundvagnar behöver jag hitta för att kunna betala det? Hur kallt tycker du att det är? Det är kallt. Lagom kallt. Det är lagom kallt. Det är kul när man till och med ser så här nopprorna på huden för att det är så kallt. Den här sketchen kanske kommer bli ungefär 3-4 minuter, men den tar ju typ en dag för oss att spela in. Och det är blåsigt så in i bomben. Men det blir bra, och det ser lite ut så här. Som du ser har du nått en återvändsgränd! Vadå är över? Vad menar du? Hur kändes det första gången från Tia? Oh my god, det var jättekult! Man föll mycket längre än man trodde. Alltså, det känns som att det ska gå snabbt. Och sen är man i luften ett tag såhär, jaha, ska börja inte landa snart. Och då tittar man ner såhär, vart är vattnet? Och då är vattnet där i ansiktet, så det gör ont. Man faller ju nästan i 10 meter. Ja, jag hoppas från femman förut tror jag. Ja. Är det väl 5 meter man faller då tror jag. Men tian, då är det typ 100 meter nästan. Ja. Det är så sjukt att det ökar exponentiellt sådär. Va? What? Jajamän, jajamän. Cash money. Vi är liksom klar med alla scenerna vi har gjort här. Jag är sjukt hungrig, ska vi inte... Yes, let's get some food. Det låter som en jättebra idé tycker jag. Shit, vilka bra idéer du kommer med. Ja. Ja, det finns ju mat. Idag är vi inne i studion, eller hos läkaren. Du är sjuk. Ja. Var är vi läkaren? Det är livsfarligt att använda den här kameran. Dina händer kommer förmultna. Du är så sjukt bra på att ställa diagnoser, det känner man direkt. Alltså det är det som är tricket. Folk vill ha svaret direkt, och jag ger det till dem. Tanken är att det liksom ska vara en läkarbår, men det blev liksom en bårhusbår. Så personen är typ död som ligger här på. Försök gå in i rollen som... död. Du gör det jättebra. Ja, då kör vi hörni. Inga kommentarer på det här sista. Varsågod. Vad hände? Du var ju där. Just det! Det enda vi kan göra nu. Jag kan inte berätta vad det är för något som händer i den här sketchen, men vi kan ju säga att det har ju spårat lite. Men nu ska vi gå och rigga en ny position. Och snart så kommer Petter. Tom och Petter, en av dem som inte är här än. Då var vi i en hiss igen. Mm. Jag är riktigt rädd.
Och nu har Petter kommit. Och nu ska Petter gå. Okej. Nu har vi kommit till en situation här där jag alltså måste gränsla. Hur känns det? Jag är väldigt bekväm med det. Jag är supervan. Sen var det så att du var inte tvungen att gränsla. Det var du. De hade köpt en hel rigg här bakom. Och du sa, jag gränslar. Det är inget farligt. Åh, varsågod. Vi ska köra den igen, men lite snabbare den här gången. Jävlar. Det kommer bli bra. Den här situationen, var har vi? Jag vet inte. Vart är vi på väg? Det går bra, doktor. Vart är vi på väg? Superbra. Bra jobbat. Tom är klar. Jag ser dig, Petter. Jag stannar kvar och filmar Ryder resten av dagen. Vill du ha heltidsanställning som fotograf? Får jag lön? Nej, det är taget. Nu har vi tagit oss in och vi är verkligen i en studio. Och här håller vi på att bygga en speciell värld som jag inte ska berätta allt för mycket om. Hur går det? Det går bra, vi håller på att fixa massa el överallt. För att lamporna måste ju ha el för att kunna lysa. Så att nu är vi på jakt efter eluttag. En extremt spännande jakt. Livsfara, är det eluttag? Här är de ju. Vafan. Jag älskade att jag kunde dra den där lilla övergången med kameran. Där står de. Nu ser ni att vi har ju verkligen byggt upp som i en helt annan värld. Vi har arbetat mycket med lysrör. Lysrör tycker jag är riktigt nice. Och här har vi Victor som sitter och blinkar. Jajamän. Så här, det här gör jag. Det är det här som han, det är här jag var YouTuber alltså. Jag gör så här. Se. Ja, wow. Oh, de blinkar. Och Riley. Shit vad coolt. Riley, jag har gjort den här. Kan vi använda den? Wow, du är så duktig. Ja. Det är så fint va, att jag arbetar med de här personerna som, de är inte helt framme i utvecklingen. Men de blinkar. Kolla på min Riley. Jättebra. Ni är jätteduktiga Ideas Want to be cool gänget. Ni och ja, och ni kan dansa. Vad duktiga ni är. Nu har vi en ny inspelningsplats och vi är på en skrot. Man måste ha en hjälm och väst för annars så man syns. Annars kan man tydligen skada sig. Det här känns väldigt seriöst nu med hjälm och kan man köra med hjälmen utan på kepsen? Jäklar, jag har aldrig känt mig så här säker i mitt liv. Och snygg. Vad gör vi då här? Jo, vi är ute och rekar efter en bra skrothög där vi ska spela in nästa sketch som handlar lite om disk och Viktors förmåga att inte riktigt kunna diska. Exakt. Mm. Det är väl nästan allt man ska berätta egentligen som inte spoiler sketchen. Mm. Men exakt, nu ska vi titta på, det är tre olika högar vi ska titta på. Och den här historien är faktiskt based on a true story. Ja. Den är baserad på mitt liv innan den lägenhet jag har nu. Då hade inte jag någon diskmaskin. Och väldigt snabbt vart det väldigt mycket disk. Ja. Så det här scenariot bygger vidare på vad som hade hänt ifall jag hade bott kvar där. Och resten får ni se i sketchen. På den här locationen skulle man ju typ kunna göra en krigsfilm. Här har vi ju en riktigt nice diskhög. Vad tror du om det här? Den är ju mindre än min personliga diskhög. Ah. Det är inte större. Så alltså det här ser ju superbra ut. Vi hade ju en perfekt position här där vi skulle filma allt. Och så kom en lastbil och dumpade massa saker. Typ så här såg det ut. Hur känns det? Alltså vi skulle precis börja filma. Och som bara liksom för att ge oss en sista punch i ansiktet så slänger han hit den här grejen. Alltså det här området är så otroligt, otroligt stort. Och det enda platsen vi hade bara, här blir det perfekt. Det var precis här bakom. Det är så otur som man inte ens kan finna ord för det. Ja. Men man får ta det man får och det är ändå en sjukt jäkla, sjukt fet location. Gud, alltså, vi ska inte klaga. Alltså vi ska vara glada för att vi fick vara här ens. Vi är sjukt glada. Säkerheten är sjukt viktig och nu har vi fått nya skor också. Ja. Har du några favoritskor? Ja, de här ser jäkligt fräsiga ut tycker jag. Nu känner man sig som en sann influencer när man får ett par skor. Okej, nu är det dags för skotest 2000. Ja, väl, jag har tre spikar här som du kan trampa på. Det känns lite läskigt faktiskt. Det här är ju det man alltid gör när man får en ny sko. Man hittar det vassaste man har och man trampar på det.
Otroligt ändå att det klarade så pass bra. Det gjorde inte ont alls eller? Nej. Varför är det så rött under din fot för? Det är en av de många fördelarna med Arbesco. Hur är livet som ljudtekniker? Va? Ja, det är trångt. Det känns som att man alltid bär på saker. Aktara! Nej, zombies! Vad är en zombie? Men det roliga är att du är så här lite sexy zombie. Du har lite såhär magtröja, lite såhär. Det är lite såhär tis. Men bara för att man är zombie tycker jag liksom så här att det är en fördom att man inte ska ta hand om sig själv. Liksom så här, jag är zombie men jag bryr mig fortfarande om hur jag ser ut. Jag hade de här kläderna innan jag blev zombie också. Men jag gillar så här, känner mig fräsch liksom så när jag går på morgonen. Jag tar alltid en dusch liksom, lite deo. Borsta tänderna, nah. Kött då, människokött, alltså hur konsumerar du? Den här sommen är faktiskt vegetarian. Det är ju sjuka. Ja, exakt. Det är faktiskt en jättedålig serie. Äter ju bara döda växter. Sluta leka, vi måste gå igenom scenen! Oj, vad arg du ser ut! Riley! Jag blir så arg! Du ser lite sliten ut. Ja, men det är så här det blir om man jobbar med Captain Riley. Alltså, ser du? Det här är inte för någon scen eller något. Det är så här man blir när man jobbar med Captain Riley. Det blir så jäkla bra det här. Kläder, location och, liksom, och skådespeleri. Ja, och fotot också. Ja, tack så mycket. Man blir ju glad faktiskt. Man blir ju faktiskt glad när... Jag blir fett glad i alla fall för att allt går bra. Nu ska jag få spela en liten del i den här sketchen, eller ja, mina fötter ska, eller ja, alltså deras skor. Vlogga samtidigt som du spelar. Jag ska gå på de här tallrikarna och hoppas att jag inte blir skadad. Fantastiskt, man grönt överallt och man kunde gå ut och leka i parkerna. Jaha, inspelningen är klar. Hur har det känts? Alltså det har ju varit fantastiskt. Jag måste säga att det var fantastiskt. Du är skitduktig. Riley är jätteduktig. Hur känns det att hålla i den där fina kameran? Alltså den är ju min nästan nu känner jag. Alltså det är min bebis vid det här laget. Jag kan inte slita från den här nu. Nej. Ja, och han som är så här säkerhetskille på det här sättet, han gick ju precis. Den här kameran kan ju bli vår nu. Ja, just det. Men grejen är ju att den här sketchen som vi precis har filmat här nu, den kommer upp idag på deras kanal. Så se till att spana in den. Klicka på den typ här. Ja, det är sånt cool. Exakt. Och där kan man. Eller noll. Eller ingen siffra. Är det här som är en slutskärm?